Vi ska strax avsluta kvällen med Magasinet som ikväll diskuterar polisens olika metoder för att få fast brottslingar. Ska polisen få begå brott för att förhindra brott är frågan. Efter Magasinet som vanligt sena Rapport. Imorgon börjar vi 17.05 med nyheter från Text-TV och 17.15 The News This Week, ett program från Utbildningsradion. 17.30 barnprogram och en timme senare fortsätter serien om sjöfartens historia. Imorgon handlar det om ångbåtarna och den stora emigrationen till USA som bland andra Charlie Chaplin beskrivit på sitt sätt. Det och mycket mer i sjöfartsprogrammet imorgon 18.30. 19.20 regionala nyheter och 19.30 Rapport. Klockan 20 visar TV2-teatern Per-Olof Enqvists pjäs Till Fedra. Det är en fristående omdiktning av en berättelse från den antika mytologin och handlar om Fedra som spelas av Margareta Krok och hennes besatthet och kärlek till sin styvson Hippolytos som görs av Kjell Bergqvist. Till Fedra alltså imorgon klockan 20. 22, Magasinet om Europas framtid och de nya kärnvapnen och sist imorgon Rapport 2. Ja, som ni märker så är vi tyvärr lite fördröjda med Magasinet. Men vi sätter igång så fort allting är klart.